Det blir ingen plikt om din boll träffar flaggstången som står i hålet när du har slagit ditt slag, vare sig utanför green eller på green. Så du kan välja att ha kvar flaggstången i hålet, kanske för att spara tid eller för att du tror att den kan hjälpa dig. Om din boll inte blir hålad, spela den som den ligger.